Tja, hur var inte igår? Nej men tjena. Tjena, är bra eller? Bra, ska vi göra något eller? Ja absolut, jag köpte FIFA 18 med Gangnet nu. Ska vi köra eller? Är du seriös? Ja vadå då, är det något fel? Vad gör du för något? Det kostar 200 spännen, är du seriös eller? Jo. Det är det här som gäller. Jävla, fan fick tag på det här? Shit alltså. Fan vad nice, vi går hem till mig och kör lite. Tja allesammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och sen antar jag sig på titeln så är det alltså här med FIFA 19. Vår första FIFA 19 video om man inte räknar med turneringen som var på demot. Men jag sitter här med Hugo Cookie Boy. Så vi ska köra lite FIFA idag, fan vad kul alltså. Och nu också sett på titeln att det här är Svenne versus Svenne, som vi gjorde på till FIFA 17 på vår kanal när vi var aktiva där. Där gjorde vi en som fick typ 25 000 visningar. Så de verkar ju gilla det. Så Svenne versus Svenne, här kommer det igen. Och ni ser också att vi kommer köra på en annorlunda grej. Vi kommer köra egna regler och sen regellöst. Vi kommer köra max 2 matcher och vi får se hur långt det första blir. Men regellöst, inga regler. Okej, jag kommer att vara Juventus och du kommer att vara Atletico Madrid. Oj, vi brukar köra party på högerback. Man måste skämta, andra grabben 80. Ja, men han är ju högerbacks i grunden. Ja, men skit i år. Så här ser mitt lag i alla fall ut. Jag spelar med 4-2-3-1 och har Ronaldo, Costa, Dybala, Cuadrado och grabbarna på topp. Så lycka till då. Nu, det är inga regler så det är bara att köra hur du vill. Okej, du kan ju gå under den här matchen då. Lycka till då. Ah. Första skottet. Du går på det här. Det är ovanligt. Na na na, ey, ey. Don't act like you know me, na na na, ey. I am not your homie, na na na, ey. Vad fan? Na na na, ey, na na na, ey. Ey, domaren. Fan. Nej. Nej. Kom igen, keeper. Oh! Ja, nu. Ja, vi provar med Costa. Vill ha lite högre höjd. Cristiano Ronaldo. Jag ville göra bissan. Det var ganska fult mål, men det är sånt du får ta. Ja, det var fint inlägg, men nicken är inte som jag ville. Jag vill ha bissan. 1-0. Cristiano. Ja, räddning. Nej, det där vet jag inte. Ronaldo. Ja, nu har jag den i luften och sen biss. Så vad är det för? Oj. Aj. Boom. Ja, du är sämst. Nej! Åh, nej! Oh! I första halvlek 1-0 efter ett fint mål av Cristiano Ronaldo. Du har haft mycket skott faktiskt. Jag tror inte du hade så många. Men 1-0 i paus. Aj! Ja! Så ja! Wow! Vilket mål! Ja, ah, det vet jag. Det var offside, domaren. Ej. Vilket mål! Solklar offside. Nu är det dags att köra seriöst, ass. Nej! Jo! Och fan, nu är det fan, nu spelar jag skitdåligt typ. Oh! Jag trodde det gick in. Åh, oh, snyggt det skulle vara. Det blir förlängning alltså. Det är ju helt sjukt. Vi kör igång då. Första målet vinner helt enkelt. Ronaldo i mål! Nej, alltså jag gör för fula mål, men alltså det är... jag ville göra vissa där, men det blev inte så. Det var inte så Ronaldo. Vi kör den här då. Vinna eller försvinna. Vilket gör att man, om man gör mål så försvinner en spelare från ditt lag. Ni kan läsa här, pausen när vi ser det. Men vi ska köra den här nu. Så, inga fulla tacklingar nu. Och jag är PSG. Du är Atletico fortfarande. Precis ja. Bra snack. Ja, vi kommer att se en av mina spelare försvinna. Jag hoppas inte det är något bra. Det var alltså Di Maria som fick lämna matchen. Och det är ju, ja, den sämsta av mina fyra där fram. Men tråkigt att han får lämna i alla fall. Men 1-0, enkelt. Så, katten tar över. Ja. Här. Jag tror i och för sig att hon är bättre, men... ja, det där vet jag inte. Vem är det som fick lämna då? Bernat, spelar han i PSG? Ja, du klickar alltså på den här då. Klicka. Klicka då. Vad har vi sagt? Klicka på den där. Nej, du pallar inte. Kom nu, Hugo. Jag har ju två mindre spelare nu också. Ja, det där vet jag inte. Bernat, min sämsta spelare fick lämna, så det är väl chill. Nej. Nej, bra. Verratti! Ah,
Okej, första halvlek 2-0. Mina spelare som har blivit borta är Di Maria och Bernat. Alltså min kom och min vänsterback. Du gör inte mål. Jag är inte sån här mål. Jag är sån här. Ja! Vad var det där för jävla klack? Nej, vad snyggt det hade varit. Nej, alltså. Ja! Wow! Alltså vad fan gör jag med min back? Vad gör jag? Ja, då är det alltså gående goal igen då. Hur fan tappar jag det här? Neymar! Tack god jul. Så ja. Who is the fucking champion? Var bort i katten, jag ska fira. Du vet väl vad det här betyder? Nej. Det betyder att det här ska avgöras i en Champions League-final. Nej. Jo. Nej, nu vann jag så... I en Champions League-final. Nu stänger vi av videon för jag vann. Nej, det här ska avslutas. Jag vann. I en Champions League-final. Jag vann så. Samma lag. Det är 1-1 nu i matcher. Jag kan inte förlora på det här sättet. Kommer du ihåg mitt läge med Cavani? Kommer du ihåg det? Okej, jag kommer ihåg det. Vi kör en Champions League-final nu.